Jag har på den senaste tiden reflekterat över mina YouTube-videos och jag har insett en sak. Jag börjar faktiskt känna mig lite egocentrisk. Men därför fick jag en fantastisk idé. Jag kan ju ha med lite berättelser från mina andra kompisar och vad de har varit med om. Man vill ju inte vara, liksom, så självfixerad. Men ja, nu tycker jag att ni ska få höra lite knasiga storytimes från mina vänner denna gång. Vi börjar. Så mina kompisar blev nästan rånade. I alla fall, jag och tre andra kompisar var hos en av oss och vi skulle ha lite festlig stämning och vi skulle ha en sleepover också. Allt gick som det skulle först, vi hade snacks, vi hade tv-spel, allt som vi behövde för en nice kväll. Sen kom vi på någonting som, om vi inte fixade det på momangen, skulle hela kvällen, hela helgen efter, hela veckan skulle förstöras. Vi skulle ifrågasätta människans existens om vi inte gjorde det här. Problemet vi hade var att vi inte hade någon godis. Visst, vi hade andra sorts snacks, men inte godis. Vi var väldigt sugna på godis. Så vi kunde inte bara sitta här tomhänta utan något godis. Jag och två andra av oss var inte så sugna på att gå ut. Men de andra som var med, vi ska ge dem fejknamn, för de är viktiga till den här storyn. Jag kallar den ena Bert Karlsson och den andra Lejonet. Konstigt namn, jag vet. De andra två som var med oss, Bert Karlsson och Lejonet, de hade lust att gå ut. För det skulle vara nice att få lite frisk luft liksom. Så vi andra som ville stanna hemma kastade basically ut Bert Karlsson och Lejonet på gatan. Det här var vid höst-vintertiden. Typ mest höst. Så solen har gått ner. Och det är mörkt. Man kanske inte är så sugen på att gå ut. Men tydligen så hade de magar att göra det. De var riktiga cool kids så att säga. De började dra sig mot mataffären som låg ungefär ett kvarter bort från där vi var. När de kommer fram till affären och ska köpa vårt trogna fantastiska godis, så märker de att två personer, de är ganska gamla så vi kan kalla dem för två ungdomar, står nära affären, och när Bert Karlsson och Lejonet går in för att köpa godiset så ser de på vägen in att de här två killarna kollar in dem väldigt mycket. Både Bert Karlsson och Lejonet förstår att saker kan ske när de går ut ur affären. De hade inte fel. De försöker glömma bort att de där ungdomarna var utanför och köper bara godiset de var där för att köpa. Så hela den här situationen börjar bli lite läskig. Det lilla oron de har får dem att tänka: vi tar en elskoter hem. Alla ni som bor i storstäder, ni vet hur det är med de här elskoterna överallt. Folk åker på dem överallt. Det är en nice grej. Jag älskar sådana skoters själv. Och det var ett smart beslut att ta den där, för jag skulle också gjort det i den situationen. Men när de försöker låsa upp den där elskoten, är den ur funktion av någon anledning. När de försöker att få den att funka, så trillar den ner på marken. Så det låter över hela gatan. Lejonet och Bert Karlsson, de pallar inte försöka fixa den där elskoten. Så de börjar dra sig hem till fots, helt enkelt. Men de hinner inte så långt hem från mataffären tills de här killarna som de mötte innan börjar följa efter dem. Bert Karlsson och Lejonet märker först inte att de är förföljda. Men sen när de kollar upp ur sina telefoner som de höll på med medan de gick, så får de en liten chock. Precis framför dem står de här två killarna som förföljde dem innan. Lejonet och Bert Karlsson blir såklart stela i kroppen. Det är då en av männen säger: vad gör ni för något, grabbar? Det är lite svårt att förstå vad han menar. Men sen säger han: ska ni inte ta upp elskorten? Den ena kompisen jag har, Lejonet, hade tagit med en fake knallpistol. Han hade den i en väska, vilket var en lite dålig idé, enligt mig. För den stack upp. Handtaget av pistolen stack upp ur väskan, så alla såg att han hade den. Lejonet försöker rädda situationen och säger till den här killen: nej, sorry, den råkar trilla, liksom. Vi råkar tappa den bara. Vid det här laget börjar de två männen bete sig väldigt hotfullt. Nästan som om de ska liksom råna Bert Karlsson och Lejonet. Men sen kommer bokstavligen skyddsängeln in i den här historien. Bakom de här två männen kommer en barnfamilj klockan 11 på kvällen. Det var nästan ingen annan ute vid det här laget. Och när de här två hotfulla killarna kollar bakom sig och ser barnfamiljen komma mot dem, de går på riktigt från självaste satans söner till änglavakter. Istället för att nästan råna mina kompisar säger de istället så här till slut: grabbar, ni har tappat några mynt när ni skulle betala. En av de här killarna som var hotfulla tar fram några mynt och lägger i Bert Karlssons hand. Och sen sticker de iväg så fort de kan. Bert Karlsson och Lejonet har nog aldrig varit så lättade i hela sina liv. På vägen hem springandes så ringer Bert Karlsson och Lejonet en av oss som är hemma. Han svarar, sätter på högtalare. Och det de säger är basically: alltså vi blir fucking rånade, alltså vi blir rånade. Vi kommer dö, alltså hjälp oss. Öppna dörren så fort vi kommer hem. Snälla, rädda oss. Det här är i alla fall en väldigt galen story. Och nästa story
Det här var lite mer knasigt. Vi var hemma hos Lejonet den här gången, som bor lite längre bort än oss andra. Och vi tänkte sova hemma hos honom. Det som hände då var att det inte gick att sova där just den kvällen. Så vi bestämde oss istället för att sova hos samma kompis som vi sov hos i förra storyn. Vi reflekterade lite över hur vi skulle komma dit. Och det fanns bara ett sätt att komma ända dit. Tunnelbanan. Ni som tar tunnelbanan dagligen, ni måste tycka att jag är världens fegaste människa efter den här storyn. Jag åker inte tunnelbana alls mycket, även fast jag bor mitt i stan. Vi behövde alltså ta tunnelbanan. Så vi tog tunnelbanan och gick runt i alla tunnelbanelokaler där det nästan bara var hotfulla killar. Tänk er killarna från förra storyn. Fast det var ett habitat av sådana killar. Alla killarna stirrade på oss och alla vi blev rädda. Utom en av oss, som jag kan kalla, vad ska vi kalla honom? E bara. Vi kallar honom för E. Alla utom E var basically skraja. Vi sprang fan runt överallt i hela tunnelbanan. Vi var som massa hobbitar som sprang runt och skapade kaos. Så fort vi såg en person som kollade på oss tillbaka, då tänkte vi, de kommer råna oss. Vi kommer dö ikväll. Här, bygg min gravsten här redan nu. E var fortfarande inte rädd. Han var bara såhär, ja kom igen nu, ta det lugnt. Tuben är inte farlig alls. På självaste tunnelbanan så var det ännu mer hotfulla personer. Så alla vi var rädda nu vid det här laget. Vad gjorde vi då? När vi kom fram till stationen där vi skulle gå av för att komma hem till E. Vi kutade från tunnelbanestationen, sprang upp för trapporna, jag snubblade nästan, och genom hela den långa stora gatan. Jag har aldrig sprungit så snabbt i hela mitt liv alltså. Sen när vi kom hem så pustade vi ut. Jag sov inte så gott den natten. Alla de här storiesna hänger ihop på vissa sätt. För att nästa story jag ska berätta nu, den utspelar sig på ett ställe som ligger på den gatan vi kutade igenom. Nice segue. Det finns ett ställe på den gatan. Där kan man betala för att under en viss tid sitta och gamea tillsammans med kompisar på kvalitetsgaming-datorer. Det var ungefär 1,5 år sedan skulle jag tro sen jag var där. Men jag kan förstå att det är kul, för jag tyckte det var kul när jag var där. Ibland så stötte vi på kompisar från vår skola och vi brukade busa lite med varandra och dra ut sladdar, stänga av varandras datorer, och alla blev såklart jättearga och det blev typ slagsmål där inne. En grej som hände där rätt nyligen. E och Bert Karlsson stack till IO för att bara spela och ha ett litet umgänge liksom. Tills några andra killar sätter sig bredvid Bert Karlsson och E. De börjar av någon anledning prata med Bert Karlsson och E. Och börjar faktiskt helt ärligt vara lite kaxiga. E och Bert Karlsson blev lite irriterade efter ett tag. Men det utvecklas till någonting lite mer hotfullt. De liksom beter sig som high school mobbare. När de börjar bli lite hotfulla så blir ju såklart E och Bert Karlsson lite oroliga för vad de ska göra. Tänk om de slår ner dem när de går ut i lokal. När E och Bert Karlsson ska lämna stället, istället för att bara gå ut, går de in i ett annat ställe och gömmer sig där. Och kaxiga killarna, de letar typ. Men sen när de kaxiga killarna inte hittar E och Bert Karlsson för att de har gömt sig, går de ut. E och Bert Karlsson är fortfarande inte helt safe, men de tar en stor risk. Även fast de vet att när de går ut så kan deras död vänta. De sätter på sig militärhatten och sen går de ut för att möta sin död. Och ingen är där. De hade väl inte orkat vänta på E och Bert Karlsson, så de stack bara hem. Många av de här storiesarna har samma drag. Hotfulla personer, nästan rånad, sådana saker. Men det finns mycket, mycket mer att berätta. Kommentera gärna om ni vill ha fler sådana här kompis-stories, för det finns mer att berätta. Om ni vill ha en del 2 eller något sånt, eller har några andra videoidéer som ni gärna vill se, skriv där nere. Nu är det dags för mig att ta bort egostämpeln från mig själv, för nu har jag pratat om andra personer. Bra va?